förekomma anledning, kanske när jag varit borta och pratat lite med lagen, att detta är en lek. Det är alltså så att det här är ett sätt för icke-funktionshindrade politiker och tjänstemän att få känna på hur det är. Och jag tror också att det är på det sättet att det här kan vara en liten lek i tävlingsform som gör att vi kanske kommer varann lite närmare och kan fortsätta att umgås på ett oförnyligt sätt. Nu ska vi göra så här. Först skulle jag vilja, förlåt, att ni där borta drar er lite grann tillbaka. Och det är utan en hänsyn till er själva. När de här lagarna drar igång så är jag inte säker på riktigt vilket svängrum de tar nämligen. Ja, då skulle det vara klart för start. På era platser. Färdiga. Och här kommer då tjänstemännen i god stil. Först fram till rampen. Stenstagänget på i fatt. De är ganska lika här nu inne i fyrkanten. Och ganska lika också vid vändningen. Och nu är resan tillbaka då. Ett halvfar svängning. Så backa då. Ja. Och på rampen har Stensta tagit ledningen. Och nu är det alltså Marcus för Stensta-gänget som ger sig iväg. Och Lennart Larsson för tjänstemännen. På något sätt verkar det gå fortare för ena laget. Det kanske finns en mer vana i den åkningen. Jag får du snå på lite, Lennart. Laget anförtrådde. Det är Khalil som är ute på tredje sträckan. För tjänstemännen är det Anders Dahlstål som står i tur. Han får vänta en liten stund där. Ja. Så går Anders ut för tjänstemännen och Carola då för Stensta. Det är faktiskt så att det är inte tjänstemännen som leder, om ni tror det. Thank you.
för Stenstalaget är det Håkan som ska gå ut. Det är sista man i Stenstalaget. Och för tjänstemännen är det Rolf som ska gå ut när Björn kommer över rampen. Och då är det alltså så att här är då Stenstalaget på väg mot mål. Och vi ger dem en riktigt stor applåd. Jag pratar med en par utav er. Ja, visst. Det här är det något som man tränar på att åka på den här banan? Ja, det gör man. Det händer ibland, men mycket blir det ju vardagsträning också då, över asfaltskanter och trottoarkanter och sånt där, så att det kommer ju lite dagligdags också va. Och vara ute i verkligheten att säga, är det värre än en sån här bana? Ja, det är värre. Ja. Mycket värre. Typ som den där kanten som är där, det är ju den lutar ju lite upp. En asfaltkant är, eller en trottoarkant är ofta tvär va, med 90 graders böj va, så att det är ju lite värre. Så här den blev en malör att den tippar baklänges, det kan hända om man är ute. Det kan även ute ja. Ibland, ja. Det är så. Det väldigt ofta. Är det ett bra sätt nu att få uppmärksamhet på att det kan vara svårt att ta sig fram? Ja, för att de ska kunna bygga om samhället idag så krävs det. Och det tycker jag det är ett bra sätt att visa på de problem som kan vara lite på ett lite lättsamt sätt också då. Hur är tillgängligheten med Kristinehamn då? Ja, relativt bra. Jag bor ju inte själv i Kristinehamn här nu, utan jag bor i Degerfors, men det är okej. Det är relativt bra faktiskt. Det finns ju ställen där man inte kommer in och så här trappsteg och så här då kan vara besvärligt. Men det här vinner ni. Ja. Och det är ganska bekämt fram till rampen. Första områden kommer inte upp. Jag gör ett nytt försök för att vara bra. Och så ska vi in Trojsson. Och så ska vi in i den här karusellsnurren. Och ner de sista konerna. Och tillbaka. Och oppositionen har ett grepp. Och så ska det backas då. Nu är nog frågan om inte majoriteten börjar på att ta in lite grann. Och man tar tillbaka ledningen från Boysen, från oppositionen. Och nu är det så att oppositionen har ut ledning. Det tog en röst. Och för Socialdemokraterna så är det Eva Wenström. Och det är ju mer en klar ledning tycker jag för oppositionen. Får se här vad majoriteten har i bakfickan. Eva tycker jag kommer ganska bra här nu på hemresan. Nu ska det backas då framåt rampen. Oppositionen ut och det är Eskil Johansson. Iför någon form av motorcykelhjälm tror jag. Och för Socialdemokraterna är det Hans Olsson. Nu får det nog bli så att sossarna får lägga på ett kor, tycker jag. Eskil försöker att... Ja, nej det gick.
Och nu är Eskil på väg mot byte och det är Ann Holmeback som går ut. Hans Olsson är inne här och backar koner och ska upp för rampen på hemresan. Och så var det full fart hemma då. Och för Socialdemokraterna är det då Kerstin Andersson som går ut. Men det är fortfarande en klar ledning för oppositionen. Där vänner Anne på väg hem. Och Anne ska sedan växla till Kjell Olsson. Ja, de är så imponerade publiken så de blir alldeles dumma. Ja. Kerstin är borta vid sin väntning och nu går alltså då Kjell Olsson ut för oppositionen. Och han har en väldig satsning på gång, verkar det. Väldigt frisk, då är på hemväg redan nu. Kom igen, Kerstin! Kom igen! Och så där. Oj, oj, oj! Den. Oj! Och så är det Ingrid Märta Grönlie som går ut för Socialdemokraterna. Och för oppositionen ska sen då växla till Björn Johansson. Man har i oppositionen nu gått från höger till vänster. Nej, Macron! Och det är alltså så att Björn satsar våldsamt friskt. Vad gör du? Det var en hård satsning. Och Ingrid Märta vänder också är på väg hemåt. Det är alltså så att vi ska köra kring konerna och inte över dem. Ja, den gick alltså oppositionen i mål som klara segrare. Men, mina vänner, vi ser fram emot ett starkt sista varv här nu utav kommunalrådet Ternemar. Det måste vara skönt att få åka i eget majestät. Det här kan väl symbolisera det Tommy brukar säga, att det finns ingen opposition. Ja, Tommy i alla fall kommer bort till vändningen och är på väg hem. Har du tid en stund? Ja, jag har bråttom nu. Ja, har du. Va? Tror du det kommer att gå då? Ja, jag kommer att klara det. Det är bra, skulle du säga. Ja. Lägg på kvar då. Thank you.
Fjällsta! Hej Fjällsta! Svets i 1969 när jag var på Öland. Vad gjorde du då? Ja, då badade jag. Men blev du svett utav det? Nej, det var för, det var så varmt. Så 69 och ja. 96 då var jag svett. Ja, men det här var jobbigt för dig då. Ja, det var kul, det var jättekul. Det var, ja, det märks, det är inte lätt alltså, det är det inte.
Det är klart i en sån här miljö kanske en klarar det rätt så bra, men det... Men det kanske är värre att vara ute på stan också? Jo, det tror jag mycket värre, för att det skulle nog bli mycket mer spänning och nervöst om man var tvungen att åka på stan. Det hade varit bilar och trafik runt omkring, ja, också. Ja, precis. Och där hejar man nog inte på en när man kommer på stan. Absolut här. Inte, utan då... Nu ska det bara bli prisutdelningar. Ja. Men det kanske, ja, okay, blir något andra pris också. Ja, det får vi väl hoppas. Ja, ett vi bad. Vi kämpar väl. Ett bad kanske. Ja, jag, ja, tror jag går ner till Dick efter det här. Ja, får göra det. Ja, de som har kommit först, en del val, men inte när det gäller rullstol i alla fall. En kort kommentar. Nej, alldeles mållösa. Alldeles mållösa. Nej, men det är ju så, det går ju inte att vinna i allt. Nej, jag gör inte det. Nej. Var det någon nyttig, man måste ha några svagheter. Ja. Var det någon nyttig lärdom det här? Det tycker mycket, jag absolut. Mycket. Ser man verkligen hur svårt det är? Kommer vi att få se några rent konkreta åtgärder efter det? Det hoppas vi. Lägre trottoarkanter. Ja. Ingen löfte ser jag på dem. Ja, visst. Ja, då får vi göra segerintervju med dig. Vad var det du hette? Marcus Bergsten. Och du fick de med All-Star teampriset här också. Ja, det är inte dumt det heller. Du hade en jädra snurr när du, ja, vände. Det är många års träning. Det är ju som sagt var 13 år i rullstol. Det är ju medfött skada. Ja. Är du med och tävlar i några sammanhang annars? Jag har tävlat början 1983 och slutat 93. Ja. Så det, men det är som jag säger, det är bara att komma igen om man, ja, orkar. Ja. För det är viktigt fast när man sitter i rullstol att den klarar, ja, man, att ta sig, ja, fram. Precis. Mm. Men det ser man ju som sagt att det går att ta sig fram, men det är svårt. Mm. Vad gör du annars? Är du på Stensta Center? Ja, jag pluggar proffsdatalinjen på Stensta Center. Hur är det? Det är tufft, men det är kul. Skitkul är det. Ja, hur länge har du varit med det? Vi har varit sen den 12 februari i år. Ja. Var kommer du ifrån, Anna? Skövde. Ja. Du bor i Kristinehamn under veckorna då? Ja, och även vissa helger då. Och titta lite. Men det är segt. Som sagt var, det är det. Ja, det har jag hört. Man får kämpa bortemellan. Men... Nej, jag får göra det. Ja, men här kämpar ni till er en seger. Så ja, det var... gratulera. Det var ju som jag sa som innan. Det viktigaste är inte att vinna utan att komma först. Ja, det gjorde ni. Ja, tack, ja, då.